som jobbar på Studio Meeting Point, vi jobbar med möten varje dag. Vi har samlat de bästa tipsen till dig som brukar arrangera möten. Tips nummer 1. Ha ordentligt med skrivyta. Ja, många möten handlar ju om att komma på idéer, hitta lösningar. Och inte sällan behöver man ju skriva upp dessa storslagna idéer. Och visst har väl du varit med om att skrivytan tar slut? Ja, verkligen. Och därför har vi valt att tapetsera hela väggen med whiteboard. Upp till 3 meter i takhöjd och över 5 meter i bredd. Så vårt tips till dig är, ska du ha den här typen av möte, se till att du har ordentligt med skrivyta och gärna hela väggen. Det var allt för den här gången. Nästa gång kommer vi prata om konferensfika.